Jag har en ny pojkvän, han heter Lars. Vi har varit tillsammans i en månad. Först var vi helt ensamma, typ ingen var med oss, ingen hälsade på oss. Och jag tyckte det var rätt skönt eftersom att jag ville vara ensam med Lars, för han är min pojkvän. Men en dag, alltså för några veckor sedan, då var jag med Sofia och Fia. Och då var de med mig och Lars. Och de bara var med Lars hela tiden, de sket i mig, de skrattade åt allt han sa. Och man sa, jag ska gå på toa, de skrattade, de kunde inte andas typ. De kramade honom, de höll på med honom, de var med honom, de pratade med honom, de kollade på honom hela tiden. Om jag sa något så liksom svarade de inte förrän Lars svarade. För han är skitsnygg och jag tror att alla tycker det. Så att jag ringde till dem. Och så sa jag att jag ville, alltså, förlåt, det är lite svårt. Sa till dem att jag, att de skulle sluta hålla på så mycket med Lars. Att jag ville vara med honom ensam, för det är min pojkvän. Och de kan inte bara komma och ta honom, det är så jävla jobbigt. För sen den dagen de har bara kollat på honom hela tiden. Och det blir så, jag vill inte att de ska kolla på honom. Så jag sa så här, jag bara, hej, det är Vilma. Jag undrar om, eller jag skulle säga så här, ni brukar ju, alltså Lars är min pojkvän. Och liksom han är min då. Alltså jag vill inte att ni ska typ hålla på med honom och så. För att han är tillsammans med mig. Och det känns lite ruttet att vara hans flickvän då, om alla andra ska gilla honom. För att det liksom känns som att han är otrogen på något sätt. Eller som att jag är otrogen. Eller alltså, det funkar liksom inte. Så om ni skulle sluta, om kunna sluta hålla på med honom, kolla på honom så mycket, så skulle jag bli jätteglad. Och då sa de att de skulle tänka på det. Ja, och sen så resten av mina grannar, de kollar också på honom hela tiden. Om vi går ut på gatan, då ska alla tjejer komma fram och bara, hej Lars! Och så skiter de mig liksom. Och, alltså, ja. Men jag ringde ju till alla då, nästan. Och så sa jag ungefär lika, samma sak. Och efter det så har det bara blivit bättre. Ja. Jag är inte med Lars just nu, han gick hem för en halvtimme sen. Vi har bakat. Eller jag har bakat, han har kollat på. Men vi är jättekära och det är superbra. Hejdå!